en malott här. Och det är Oskar Andersson som tar ledningen, bil nummer 8. Sen är det Mats som får parkera tillfälligt där vid posteringen. Då får vi en varning på bil nummer 91. På tredje har vi nummer 91, Mikkelsi. 4 i huset nummer 10, Rasmus Ekelund, och på 5 då nummer 20, Mats Eriksson. Alternativet Oskar. Och vi tar även nummer 11. På tredje Rickard Wetterwein och bil nummer 11 och på fjärde har vi nummer 10 då. Rasmus Ekelund på femte, nummer 20 Mats Eriksson. Och då ska vi ha Jussi Pojke. Kurvan här från Oskar och så får han gått av